Hej, nu står vi här lite utmattade och ska avsluta Gastronomiskt Forum 2014. Ja, vad ska vi säga nu, hörni? Ja, Elisabeth. Ja, det är ju så härligt att höra det här surret bara, liksom alla samtal som pågår och alla idéer och lösningar. Jag var ju processledare på en av de här sex frågorna när vi skulle prata problem och lösningar. Och det var ju väldigt svårt att hålla sig till problemen. Det märktes ju verkligen att det var en massa småföretagare här, för lösningarna bara liksom haglade. Man ville lösa det med en gång, alltså de där problemen, de ville man lämna därhän. Så det var häftigt. Ja, i min grupp hade jag blivit samma intryck, att vi gick direkt på lösningsträdet utan att passera gå, utan att passera problem. Och det är lite entreprenörskapen, det fanns där i rummet och bubblade hela tiden. Din känsla, Karin? Jag säger stolt, glad. Jag tycker egentligen att det är helt otroligt att vi genomför det här. Alltså jag är lika förvånad i år som jag var förra året. Jag tycker också att det är så kul att få vara med och driva en utveckling. Alltså det är ju otroligt spännande och stimulerande. Och sen, precis som ni säger, jag går runt i grupperna. Tänker, alltså här finns det ungefär 150 affärsidéer på vägarna. Kreativiteten är hög. Jag var med i en jätterolig grupp som vände på perspektivet, som hade skrivit så här. Det var en grupp som skulle samlas kring att prata om alla affärsidéer som de inte hade startat och varför. Det gillar jag, det perspektivet. Så att, men jag känner mig jättenöjd. Sen tänker man också så här, vad kan vi göra ännu bättre nästa år? Till exempel att du har fluga på dig vid prisutdelningen. Ja, absolut. Ja, men vi har ju en bra förebild när det gäller flugnivån, så att det ska vi nog kunna faktiskt leverera nästa år. Men alltså, jag har ju fått gjort en hel del intervjuer också. Och det som slår mig där, det är just den här energin som finns i ögonen, i engagemanget. Alltså det har... och så var det en annan sak som också jag blev så glad. Det var en av deltagarna som jag tyckte skulle gå upp och sätta upp ett ämne. Så jag spände ögonen igen och sen gick jag fram och sa att arenan stänger snart. Det är snart slut på ämnen. Och nu efteråt så kom hon till mig och sa: tack Hans, här får man inte tänka efter så länge. Här måste man ju våga ut på scenen. Och det var ju en av de mer populära ämnena att diskutera. Så det visar på att man måste våga ställa sin fråga. Och det är också det är lite att man förminskar sin egen fråga. Och det här tas den ju på allvar. Det är ju så vi lite uppfostrade. Jag satt ju i den här gruppen som diskuterar varför det är så få kvinnliga kockar och krögare. Och var det flera exempel på kvinnor som satt i det. Nu var det i och för sig, vi var väldigt glada, för det var tre män som gick med i gruppen också som tycker att den här frågan är värd att diskutera. Men det här att hon, som en beskrev, när hon sitter i olika styrelser och jury och sådär, så säger hon någonting och sen så är det ingen som lyssnar och så tänker hon, fan, jag är nog rätt korkad. Och så är det någon man som säger samma sak och då säger alla, ja Per, alltså det där kändes jävligt bra, va? Och det där tror jag vi alla kvinnor har varit med om väldigt många gånger. Nu var ju det bara en delfråga, men som du märker så där har jag lite engagemang. Så jag hoppas att det är en fråga som inte blev prioriterad, men som jag är säker på ändå kommer drivas efter forumet. Elisabeth, du har ju faktiskt drivit den här processen nu. Förra året hade du inte möjlighet att komma, men du förberedde dig hela vägen fram och nu fick du genomföra det år. Och du har sagt att det kändes bra, men alltså, det är ju häftigt ändå med Open Space. Verkligen, verkligen. Alltså det här självorganiserandet är faktiskt helt underbart. Alltså folk tar ansvar och de ställer sig upp och de antecknar. Och det är bara att lita på att det funkar, och gör man det så funkar det. Och det är häftigt att se. Det behövs liksom ingen tillrättalagda dagordningar och sådär, utan det är verkligen imponerande. Det finns så mycket kraft. Det är så underbart när man vågar lita på kompetensen i rummet hela vägen. Då kliver den fram. Och det tycker jag också. Sen har jag en minnesbild, och det är när vi kommer till träffen på kvällen och så när alla elever dukat upp en fantastisk festmåltid och glasen glimmar, lokalen är ljusat, scenen är ljusat med sina trasmattor. Och det känns som, helt plötsligt ser det så fint. Det känns verkligen som, det här är en gala. Och så kommer den här paraden med alla pristagare och känner,
Och jag blir nästan tårögd, för jag tänker att det här har vi liksom varit med och skapat, och här är massor med stolta människor som kommer hit, lägger sin tid, de har lagt sin kraft, och ja, det känns så, det känns stort i det som du säger, Karin, att tänk att vi som har liksom gjort det här, det känns också så här, och god mat fick vi också. Helt fantastiskt, alltså vilken måltid. Och dessa ungdomar, alltså det tycker jag var jätteroligt. Både bland deltagarna här på forumet och naturligtvis alla elever. Man har ju varit van som gammal sån här miljönörd att det är bara 50-talister hela tiden. Man tänker, vad händer när vi dör? Men alltså det känns hoppgivande, eller hur? Ja, det var jättemånga verkligen ungdomar här med glöd, alltså. Det är kul. Och sen är det är ju roligt med prisutdelningen, och det är ju roligt med den här spänningen liksom, vilket, och sen se glädjen då hos de som vinner, och så, och det var ju verkligen oförställd glädje igår bland vinnarna, och verkligen, och hoppa upp på scenen och bara skrattar och gråter, och naturligtvis är det ju ära, men också naturligtvis jätteviktigt att vi, de här priserna, prispengarna som ger möjlighet att liksom verkligen få ut produkten på marknaden, och då ska vi inte glömma vår partner Menigos engagemang i detta. De är ju så på och kanske en garant också för att produkterna faktiskt kommer komma ut. Jag tänkte på en sån här underbar, när jag intervjuade Elisabeth som var segrare, så och sa att, och då är det här, vardagen är ju faktiskt mjölka ett antal getter alla dagar om året. Och sen, men det är väl jättebra. Nu, om jag tar 2 dagars semester så lägger jag det här. Och det var väl välvalt. och de vann. Ja. Nej, men som sagt, du måste också vara jättenöjd, Hans. Du har ju dragit ett väldigt lass. Så att, hur känns det? Den sån här frågan. Ja, hur känns det? Igår kväll så trodde jag att jag faktiskt skulle gå sönder. Jag var så trött. Jag var så trött. Och sen... Men nu med, jag skulle vilja nästan säga, den kärleksfullhet som möts nu när alla går hem och jag och Mattias står här och säger adjö och kramar om alla. Och de reaktioner där jag, det verkligen, samtliga säger, det här var oerhört givande. Att nu har jag någonting att ta med mig hem. Alltså då är det ju faktiskt... Ja, om jag tänkte igår kväll, så att varför ger man sig in på det här, så nu så tänker jag, hur bra ska vi göra nästa år? Så att det är en ansträngning, men det är också, finns en belöning i det som man inte ska underskatta. Och, men sen slår det mig när man håller på med något sånt här, att det är, vi som människor har också ett ansvar att driva utveckling. Alltså, och det är det vi gör nu. Alltså, tror vi att det är viktigt möte mellan människor, så skapar vi ett viktigt möte mellan människor. Och det kan göra skillnad. Och man måste tro på att man kan göra skillnad. Och jag tjatar ständigt om att jag vill förändra världen. Jag är 58 år och jag tänker fortfarande försöka förändra världen. Och det här är väl en pusselbit i det. Och tillsammans med er gör vi det. Vi kan inte se om det blir en krusning. Men det är den där, kanske den där lilla fjärilsvingen i hörnet som faktiskt skapar någonting. Och det måste vi hela tiden tro på. Då också blir det den här energin och blir det här allvaret. Och sen få äga 140 människors tid under 2 dagar. Och de har förväntningar och de går härifrån och säger att jag hade höga förväntningar, men det här är överträffat. Då känner man, bra. Hur ska vi då göra? Och då ska vi alltså börja planera för nästa år och överträffa förväntningarna igen. Det blir spännande, eller hur? Vi kan ta en veckas paus och sen sätter vi igång igen. Ja, den processen började igår. Så att, och det är bland annat så kommer flugnärvaron öka med åtminstone 100%, alltså om vi från en fluga ska vi åtminstone ha 2 flugor nästa år, så det känns som ett viktigt steg. Men ska vi inte säga hej till publiken nu? Så jag vill säga. Ja, precis, och tacka för den här gången. Och sen kan vi samtidigt passa på att bjuda in till Gastronomiskt Forum 2015. Väl mött, och alla ni som gör viktiga saker där ute i Sveriges avlånga land kommer ha möjlighet att komma till Gastronomiskt Forum. Men gör så att vi ser vad... Se till att vi ser vad ni gör, så då vi också, ni blir en, ni hamnar i vårt sikte. För då kan vi också skicka en inbjudan. Så jobba på det kommande året. Hej då! Hej då! Hej.